Vi ska byta ämne. Doktorn är med oss den här morgonen. Det handlar om pollenallergi. Ni har fått ställa era frågor och nu ska ni få svaren. Kan man väl hoppas i alla fall? Eller vad säger du, Mikael? Det kan man verkligen göra. Det tror jag ska lösa sig. Har du fått mycket frågor? Ja, det har jag fått. Olika karaktär. En del har... Det finns lite saker att förklara, tror jag. Okay. I synnerhet det här med skillnaden... Hyposensibilisering? Nej, inte, inte bara den, utan det här med att jag har nu varit förkyld i ett år. Just det. Hur kommer det sig? Och då har man ju inte det förstås. Nej. Det här skillnaden mellan att vara allergisk och vara förkyld. Men finns det något sätt som man kan lista ut själv om man är allergisk eller förkyld? För symptomen är ju rätt lika. Ja, det gör det. Alltså, om man har nysattacker... Det brukar man inte ha som förkylning. Alltså, det här retas så här mycket. Utan då brukar jag vara allergisk. Och vid allergier så har man ju alltså oftast en väldigt klar... Om man har snuva så är det vattenklar helt. Mm. Och sen så går den ju över på 1-2 veckor. Det här med en förkylning som... Ja, men jag har ju haft den här nu jag är alltid förkyld på våren i en månad. Mm. Jag vet inte det. Att du precis diagnostiserade min 6-åring. Ja. Ja, men du sa nysattacker och klar... Och då kände jag att det är där satt den. Mm. Ha, det var ju tråkigt. Du, en massa frågor. Ska vi, men det är vanligt. Ja, du visade tidigare det här traditionella pricktestet som man gör. Och det är en fråga om det här. Jag har hört att ett traditionellt pricktest kan utlösa en allergi som man inte haft tidigare. Vad jag förstår går det även att testa genom att ta blodprov. Vad är sant, undrar Sofia? Jo, alltså det är inte så att det är där vi får våra allergier ifrån, från pricktesten. Och det är ytterst sällsynt beskrivet. Det finns ingen reaktion på många år med anafylaxi i det här, det vill säga att du får ett chocktillstånd, utan du får ju bara det här från det här allergenet som man tar på armen då. Men att man däremot ska utlösa en ny, så är det inte. Men det finns blodprover. Det finns en del, något som heter fadiatop, då får man svar, då klumpar man ihop det blodprov och då får man svar på frågan allergi ja eller nej. Mm. Ett ganska trubbigt prov, men du får väldigt snabbt liksom, ja, men det här är inte allergi utan det här är någonting annat. Ja. Och sen så finns det specifika blodprover då, precis som pricktesten, där man riktar in sig på kvalster eller någonting annat, och en specifik IgE antikropp, de där jag visade tidigare. Mm. Så det finns olika blodprover i utredningen att göra. Mm. Peter undrar, jag har pollenallergi, särskilt gräspollen. Varför är det jobbigast i början av våren? Ja, det är ju inte gräs då. Nej, men jag tänker det kan inte vara då. Nej, så då får man nog säga, då är det nog inte så. Det är al och hassel och alm och annat. Gräs är väldigt typiskt för högsommar. Björk är, kan man säga, är maj. Och gräs i synnerhet. Det finns olika sorters gräs, men det är senare. Så att det stämmer nog inte riktigt. Och där kan man gå då och testa sig på specifikt om man tycker det. Spelar det någon roll? Nej. Om han vet att det är pollen, någon slags pollenallergi, så fort han känner det, inte bara börja ta de här antihistaminen så att han får må bra. Ja, precis. Så är det. Och lite ögondroppar och nässprej. Ja, precis. Ja. Eller behöver man reda ut vad det är för något? Nej, det behöver man egentligen inte. För en diagnos, och pricktest och sjukhistoria, det är som att man har listat sig till. Det räcker för att få en diagnos. Men alltså, man kan ju ändå ta, och blir man då hjälpt av den här medicineringen, då vet man ju vad det är, va? Mm. Och sen är det lite olika med medicin. Vi har också fått den frågan. Ja, men hur ska du ha det? Man får ju inte ta så länge nässpray och sånt där. Det ska man ju egentligen inte göra, för du kan få negativ effekt. Och det där ska ju ha effekt direkt. Och varför ska jag äta i flera veckor innan? Det beror på vilken medicin. Kortison till exempel tar längre tid för att stabilisera slemhinnor och sånt. Det kan ta upp till en vecka innan man har full effekt. Mm. Så det är inte samma sak som antihistaminer, det måste man förstå. Sen finns det kromoner också, som något som heter Lomidal till exempel. Och det tar också en tid. Så att det måste man förebygga då. Just det, Jag tänker på det här. Du nämnde nässpray här nu. Och här är någon som frågar just om man kan använda nässpray vid pollenallergi och att det då på förpackningen står max 10 dagar. Ja. Men kan man använda vilken nässpray som helst? På det hela taget? Nej, det finns ju olika sorter då. Ja. Och om man har kortvariga besvär och man är hjälpt av det här, så då ska man ju använda det ungefär, alltså 10 dagar. Sen kan du ju faktiskt få en negativ effekt. Ja. Men det finns andra nässprayer då med annat innehåll. Dels som stabiliserar de här cellerna som går sönder, och dels kombinationer med antihistamin och kortison. Just. Men då är det recept, och då sitter det, är om du har besvär en längre tid, men de är mer receptbelagda. Men då är det de du ska ha istället. Mm. Sen så kan det räcka för en del att bara skölja sig med koksalt och nässköljning. För du sköljer bort allergenet, pollenen. Du tar ju bort dem, så att säga. Aha. Så att det kan hjälpa på en del. Man har en sån här stor nästratt. Ja, lite så. Ja.
Elin frågar så här, jag äter Aerius mot pollenallergi. Året runt, skriver hon här. Och då får man ju verkligen tänka sig för igen. Hon har aldrig gjort pricktest, bara konstaterat att jag är väldigt allergisk. Trots det så får jag så här år stora besvär med täppt näsa, rinnande ögon och sjukt trött och huvudvärk. Varför hjälper inte medicinen? Vad tänker du att du vill säga till Elin? Testa dig. Du är känslig mot kvalster, mögel, något djur du har hemma, hund, katt, någonting som du utsätts för året om. För pollen finns ju inte året om. Nej, det gör det inte. Så att det här, då kan ju vara bra att ta reda på vad det är. Dels kan man köra uteslutningsmetoden själv hemma och pröva, men så kan man pricktesta sig till exempel. För att det är allergi, det är ju ganska tydligt då. Och då slipper hon den här tröttheten som kan vara bedövande. Men du, du går att köpa receptfritt, Claritin och allt vad det heter. Och man kan även veta i alla fall en del tar dem om de till exempel ska vara nära en katt. Men kan du fortsätta äta dem hur länge som helst? Principiellt sett, ja, det kan du. Och ska man bort till någon, det bästa är ju att ta bort det allergenet så att säga. Och det finns inga allergisäkra katter eller hundar, även om en del tycker det. Det är skillnad på pudlar och labradorer. Det sägs att pudlar är mycket, mycket värre. Men det är ju, man kan ta de här medicinerna ändå. Då. Så, men det är spännande för att det är ju inte pälsen man är allergisk mot. Alltså, jag skulle kunna prata länge om det här. Vi måste tacka dig om det. Lyssna på Läkarpodden och titta på Malou efter 10. Tack för idag. Ha det bra. Hej då.